Det luktar saffran och pepparkakor. Det blåser från öster. Det blåser från väster. Det blåser från norr och det blåser från söder. Du tittar nu på tangentryckarens adventskalender. Och det är idag 15 december. Idag blir det inte mer än så här. Idag har det varit en stämningsfull dag på många sätt. Nu är det dags att ta kväll och gå och lägga sig. Vi ses snart igen.